Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nico Agriam. Vi ska gå igenom, vi söker procenttalet, heter det va? Ja. Okej. Förra genomgången så sa jag att andelen kan man skriva i tre olika sätt. Nu ska vi titta på hur vi kan söka andelen i procentform då. Så till exempel har vi så här, hur många procent? Är, då, vad säger vi? 35 av, eller 40 kanske, 40 kronor av 300. Fyrahundra ser vi först. Kronor. Så vad vi gör är att det viktigaste är att du, när du räknar andelen, du ska dividera delen med det hela. Okej, hela är vi pratar om det 100%. Delen kan vara mer än hela ibland. Till exempel, jag har jobbat 60 timmar på en vecka. Då har jag jobbat övertid, så det är mer än 100% på den veckan. Detsamma så här, men det hela pratar vi om hela, det hela tiden det 100%. Och i det här exemplet nu så har vi har 400 som är hela. Det betyder att 40 är ju delen. Så vi skulle förkorta den med 4 så får vi 10 av hundradel. Då är det 10% vi har. Men det här är det viktigaste att du ska lära dig i det här avsnittet. Att när du ska söka för procenten, du ska först dividera delen med det hela. Okej? Och ibland kanske du måste dividera direkt så får du då 0,1 här då. Så du måste multiplicera den med 100% så får du 10%. Det är inte så svårt den här. Det viktigaste är att du vet vad det är hela. När du vet vad det är hela, den 100%, så kan förmodligen du kan redan identifiera delen. Och om du känner dig redo sen så går du till sidan 85. Och det är bara 85 där, det är inte så många. Så gör du 2010 till 2015. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.